Agge, dagen före match, AIK imorgon, hur är känslan? Känslan är bra, det ska bli riktigt kul att få möta dem. Så känslan är bra och vi är laddade. Just att möta AIK, betyder det något extra? Ja, men det gör det alltid, det är en av våra största rivaler. Så det är klart att det är en stor match. Nu utan publik, tyvärr, men vi vet hur mycket det betyder för folk runt om i Göteborg och i Sverige liksom, så det kommer vara en stor match oavsett. Nu vet vi inte startelvan och så, men du är tillbaka igen på hemmaplan efter din avstängning. Hur känns det då? Alltså, det känns jättebra att vara tillbaka. Jag vill ju ha revansch på mig själv och vill såklart vara med och visa vad jag kan. Så jag kommer in i det mer och mer nu och gött att få en serious match som en en uppvärmning igen typ på något sätt. Så det ska bli gött att få möta Gnaget hemma. Det är, som vi alltid säger, tätt mellan matcherna. Hur känns kroppen för din del? Jag har bara haft en match nu, så jag ska inte gnälla. Jag är fräsch och pigg. Så det är nog... Jag kan nog inte jämföra med de andra grabbarna än, men de ser jävligt fräscha ut också. Så, det är ett laddat gäng här. Tack ska du ha.